Okej, Marcus, vi börjar med det tråkiga först. 0-3 mot Örebro i genrepet inför den allsvenska återstarten. Ja, det är inte vad vi hade önskat oss. På samma gång så... Det kanske låter konstigt i efterhand, men det är tre riktigt billiga mål som vi måste plocka bort. Jag tycker vi börjar lite sådär, men 60 minuter av matchen tycker jag är rätt okej. Det är bara, vi har jättechans att sätta ut bollen, ett antal 100% chanser där vi ska göra mål, ett eller två mål. Och då kommer matchbilden bli helt annorlunda. Nu släpper vi tre rent och så här skitmål och det håller inte. Men däremot så måste vi kunna leta någonting positivt och inte bara gräva ner oss hela tiden, för det har vi gjort nog tycker jag. Så jag tycker det är dags att vi börjar titta. Det fanns positiva saker. Jag tycker Prince gör en bra debut så länge han såg ut att tröttna lite. Vi har lite tunga ben tycker jag. Så det finns saker. Men ser man sig blind på resultat var det piss. Men finns det saker i matchen som vi ska ta med oss så tycker jag... Jag tycker det finns saker som är okej. Ni hade en ny kollega bredvid i försvaret, Patrik Haginge. Ja, han kommer att bli bra. Det är alltid ovant med spel och han möter sitt gamla gäng. Man måste förstå att det, jag tycker han gör det helt okej. Det är ingen skugga över honom, utan tre målen är, vad ska man säga, på gränsen till individuella misstag. Det är sånt vi får leva med. Jag ska bara plocka bort dem. Idag var det inga poäng där på onsdag och då gäller det att plocka bort de här sakerna. Det har varit lite för mycket sånt.